Okej, kör nu. Kör. Den där är skylten där. Kör då. Hallå, jag ringer någon. Hallå? Jag ringer någon. Vem? Jag vet inte. Det var någon. Okej. Ja, men ta tag i den och dra. Jaha, är det så? Vänta, får jag testa? Här, kan du... Det är som en piñata. Filma den. Ja. Oh, happy day. Oh, happy day. Okej, det är klart nu. Alltså, går det bra eller? Gör du? Ami. Nu går jag bajsa med Malak. Så jag bajsar med dig. Och så, alltså det räcker. Vi skrämmer. Lyft upp den och ställ den på golvet. Gör det. Vad kör ni? Oh my gosh. Bort den där skylten så hängde där. Kanske du sa det. Okej, men hur pausar man?